Vi har haft en studiecirkel här med Jörn Svensson. Och du pratade om att det var en skillnad nu för tiden, alltså jämfört med när du skrev din bok 1974. Då handlade det om att bygga socialismen. Nu handlar det om att återta och rehabilitera det som har gått förlorat. Ja, därför att under tiden har delvis under socialdemokratiska, men framförallt under borgerliga regimer, så har man ju skadat de offentliga strukturerna väldigt. Man har privatiserat, man har sålt ut, man har öppnat vägen för en spekulativ typ av kapitalism som är oerhört farlig och oerhört skadlig. Och där måste på det området, sistnämnda området, måste det ske en kraftig återreglering. Men även i övrigt så måste det allmänna, det demokratiska elementet i Sverige, så att säga, återta. Det handlar väldigt mycket om att återta ett initiativ och återta makten över de strukturer som har privatiserats. Du pratade mycket om att ta kontrollen över banken och det finansiella systemet. Ja, det är en fullständig nödvändighet. Det kan dels ske genom legala regleringar, men framförallt så måste det ju ske, måste man ju skapa andra ansvarsformer. Ett skräckexempel är ju HQ Bank, där styrelsen har suttit och drivit denna bankrutt, va? Och där det nu inte talas ett ljud om vem som var ansvarig. Men bankerna var ju ansvariga. Bankledningarna var ansvariga. Och faktiskt är det ju så att man som aktieägare i en bank också är ansvarig. För banken har en bolagsstämma där aktieägarna har möjlighet att tala för sig. Och så att det är, egentligen borde enligt min mening banksystemet föras över i allmän ägo. Vi ser en utveckling inom EU och EMU där land efter land hotas av bankrutt. Spekulationen har drivit fram kriser som får betalas av löntagare. Ja, och det är en av de farligaste konsekvenserna av en kris. Att man säger att krisen, ingen är ansvarig för krisen. Men folket måste ta ansvar. Staterna måste ta ansvar för när det går snett. Men ingen av dem som framkallade krisen, det vill säga de som drev spekulationen i höjden genom sitt kollektiva beteende, ingen av dem behöver känna någon ansvarighet. Och det är ju fullkomligt vansinne. Och det är dessutom är det fel konkret sätt, är det fel politik som man driver där. När man tvingar, vad man gör det är ju att man tvingar ner folkens levnadsstandard, man tvingar ner det som är gemensamt ägt och man försämrar och slår sönder viktiga strukturer, viktiga sociala strukturer. EMU-förespråkarna här hemma pratar ju ofta om att vi skulle anslutit oss till EMU för att undvika kriser. Tror du att EMU och euron hjälper de här länderna eller förvärrar situationen i Europa idag? Nej, jag säger som den ekonomiska experten i Frankfurter Allgemeine Zeitung sa för flera år sedan, valutaunionen kommer alldeles för tidigt. Ekonomierna är inte så lika varandra, de är för allt för olika varandra för att det ska kunna fungera med en gemensam valuta. Dessutom så sätts denna valutas värde sättes administrativt på en alldeles för hög nivå. Och det är en social och politisk skandal att man nu försöker från det finansiella etablissemanget och det politiska etablissemanget, konservativa politiska etablissemanget sida, försöker vältra över bördorna på de som inte är ansvariga för fiaskot. Under diskussionen här så lyfter du fram behovet av produktiva investeringar. Du beskrev hur allt mer pengar hamnar i spekulation och inte i produktiva investeringar. Vilka är de viktigaste produktiva investeringarna du vill se i Sverige framöver? Det är, ja, man kan säga att de tre viktigaste är väl bostadsbyggande, en allmän upprustning av miljöpolitiken, och ett
en reform inom transportväsendet, speciellt med sikte på järnvägsväsendet. Men det kostar en hel del, därför man har låtit systemen förfalla. Om vi ska gå tillbaka lite grann till din bok från 74, eller dra paralleller till den, när allt det här är gjort, så att säga, de här viktigaste frågorna, när vi har rehabiliterat det som har gått förlorat, vad ser du då är de viktigaste stegen för att faktiskt kunna bygga socialism i Sverige? Ja, då är det ju verkligen hög tid att man tar hand om om utvecklingen utav demokratin och hur man ökar vanligt folks inflytande. Inte som de borgerliga gör genom att ge dem möjligheter att välja mellan 4-5 sorters olika skolor. Va? Det är inte frihet i egentlig mening, utan deras möjlighet att direkt påverka och bestämma. Att vara att som kollektiv vara en kraft som kan ge sig ett organiserat uttryck på ett sätt som utövar inflytande över det parlamentariska systemet.